Länsstyrelsen måste ju kunna få svar på frågan hur har ni resonerat när ni säger att det är jordbruksmark och plats, allt gjort där. Men vad är det? Du kan inte svara på frågan. Ja, men vad är det som kastar? Jag kan titta på det beslut som är fattat. Har du filmat detta? Ja, hur ser jag? Spela upp det nu för mig. Nej, jag har inte filmat. Och du har inte filmat? Vad ska jag göra med, du vet, ja, jag vill inte svära, men vad ska jag göra med min struktur? Min struktur. Och min slips, här, titta min slips. Äkta Christian i år. Zooma in, äkta Christian i år. Vad ska jag göra med den? Jag ska se på nyheterna.